Uppgift 18. Så här. Eh, Louise köpte aktier till ett värde av 12 000 kronor. Förresten, matte 2a är 17. Tre år senare hade värdet ökat till 15 000 kronor. Beräkna den årliga procentuella värdeökningen. Så kom ihåg, den som vi har gjort innan, det är att vi har när det är procentuellt, så det är en exponentiell funktion. C multiplicerar med A upphöjt till X där C är det ursprungsvärde. I det här fallet vi har jag hoppas att ni ser, 12 000 där och det nya värdet som är i är 15 000 där. Eh, så, så, att vi har 15 000 som är nytt värde eller lika med. Ursprungsvärdet som är 12 000. multiplicerar med A, det vet inte vi, det är den som vi letar efter. A förresten, som jag har sagt här, A är inte den procentuella värdeökningen, det är där som är förändringsfaktor. Och X där, som ni ser där, x där, det handlar om tiden. Okej, okay. så har vi upphöjt till, vad blir det? I tre år pratade vi om, så det blir tre år. Vi vill inte ha 12 000 så vi ska dividera det med 12 000 också, men även vänsterleden behöver också divideras med 12 000. Så att den här blir 1. Sen vi har 15. Tolfte delar, man kan förenkla den med tre. Så vi har fem fjärdedelar. Lika med A upphöjt till tre. Oj, den är nästan som vi har löst den här. Eh, hmm, hmm, hmm. Vi har löst den här tror jag. Där, tredje rutan ur av fem fjärdedelar är 1,08. Så jag kan använda den. Tar vi en, en, en uh, tredjedel av båda, En upphöjd till en tredjedel till båda, eller tredje ur om ni vill. En tredjedel. Så att vi har bara A där, det blev lite trångt där. 1,08. Det här är förändringsfaktor, det vill säga från 100% till 8, 108%. Så blir det svar här nere då. Svar. Den eh, årliga procentuella värdeökningen är det 8 Vill ni visa den så har vi ni eh, 1,08. Subtraherar det med 1,0, det är 100 Eller lika med 0,08 eller 8 om ni vill visa. I nu då? Vad det har hänt med B? Vi ser så här att även efter, efter ytterligare tre år hade, hade aktiernas värde minskat från 15 000 kronor till 12 000 kr. Beräkna den årliga procentuella värdeminskningen nu då. Vad det har hänt nu då är att vi har fått vi ser inte min. Okay. Jag ska bara ta, ta fram en... Så. B, så att ni ser det. Vi har fått ny eh, nytt värde som är 12 000. Det är tyvärr de nu. 12 000 som är nyvärdet. Ursprungsvärdet blir det 15 000. Multiplicera med A upphöjt till 3 fortfarande. Det är tre år fortfarande, men vi vill inte ha 15 000 där. Så vi dividerar 15 000. Jag dividerar, eller vi dividerar. Jag får se vad det är. Där, där. Så har vi 12 15 delar. Om vi förenklar det, vi får 4 femtedelar eller 0,8. Så A upphöjt till 3. Som jag vill... Om vi vill göra till A upphöjt till 3, 0,8 upphöjt till en tredjedel nu. Och den här är upphöjt till en tredjedel, alltså tredje ruten ur 0,8. E, tredje ruten ur... Nej, 0,8. Så får vi 0,93 ungefär. Eller... 9, 9, 928 använder jag. Ungefär 0,928 är min A. Det vill säga, om jag vill ha minskningen, eh, det är ungefär 1,0. Subtraherar vi är 0,928. Så so får vi en minus Shift ans. So for 0, 0, 7. Så får vi 0,07. 0,072 egentligen. 72. Så so närmare är det 7,07. Cirka säger jag fortfarande där. Ja, ska vi få bara förtydliga. Därför att vi hade här förra, så hade vi 1,08. Ska vi titta här om det är rimligt egentligen. Tredje ruten ur av 1,25. Tredje ruten ur. Tredje ruten ur. 1,25. Då får vi 1,077. Okej. Okay. Eh, om jag gör så här. 1,77. Eh, om jag suddar bort allting den här nu då. Där. Alla åttor. Där. Där också. Och där också. Så. Och Sen skriver vi istället 77 77, så att det blir mer troligt. Därför att en bok har använt den 77. Så har vi 0,077. Så blir det 7,7%. Svaret måste vara 7,7%. Så, ökningen är 7,7% procent cirka och minskningen är 7,2%.